du säga varmt välkommen och stort grattis till SM-guldet, Radi. Och sen vill jag, vi kan börja med att inleda faktiskt, hur den dagen gick till. Största dagen i ditt liv. Det började med, vad var det? Jag kan börja med dagen innan liksom. Jag tror vi tränade, ja, vi åkte till Kalmar. Vi tränade där. Sen checkade vi in i hotell och sånt med laget. Och då var det liksom bara att ta det lugnt innan, innan matchen. Och så, och det var lite nervöst innan, om jag ska vara ärlig. Man tänkte mycket så här, men shit, imorgon vi ska spela en match, då vinner vi den, vi vinner SM-guld. Och det är ingenting man har varit med om, och man, det var sådana saker man har tänkt, 2009, AIK var med det här, och man har själv sett det på TV, man har sett alla andra vinna SM-guld, man tänker, jag är den imorgon som har chansen och vinna SM-guld. Så det var lite nervöst under hela den veckan, man hade svårt att sova, man har tänkt mycket och sånt, men det är ganska bra dagen innan och man försökte bara ladda så mycket som möjligt, men inte stänga så mycket på matchen, annars det blir för mycket, man blir spänd i kroppen och sånt. Sen matchdagen, då var det lite mer speciellt, då man tänkte, idag det är dags. Tänkte jag, några timmar kanske jag firar SM-guld, några timmar kanske jag åker hem och jag lack. Det var liksom bara att försöka tänka att det är en vanlig match. Så vi möter till Real Madrid, vi möter inte Barcelona, utan det är fortfarande en allsvensk match som vi måste vinna och gå för det liksom. Det var ganska, du vet, jag kände mig kroppsmässigt, jag tänkte shit, kommer jag palla den här matchen idag? För man var så spänd, man hade tänkt på det en hel vecka, för eftersom veckan innan det, man hade chansen att vinna inför 50 000, man gjorde inte det. Så det var lite spänt, men under matchens gång försöker man inte tänka på det så mycket och bara försöker göra så gott som möjligt. Liksom. Sen att vi gör mål där i, kommer inte ens ihåg om det var första halvlek eller andra halvlek. Att vi gör mål där och vinner matchen med 1-0, det finns inga ord. Alltså. Det är ingenting jag har suttit och tänkt på heller, att jag kommer vinna SM-guld, utan när det väl kom, då var man så här, shit, jag är alltså svensk mästare. Det är helt sjukt, det är det sjukaste jag varit med om hittills. Jag kan ju säga att det inte är många som, efter bara första säsongen, så spelar med en av Sveriges största klubb. Inte nog med att din debutmatch, som många kommer ihåg, gör sjukt snyggt mål. Och efter det, inte nog med det, så vinner du ju hela Allsvenskan. Så det är en drömstart. För många, många fotbollsspelare kan jag tänka mig verkligen. Om vi går lite djupare i din fotbollskarriär. Om vi kan börja med lite från historien längre bak i tiden. När själva Heradi-produkten kom fram, när Heradi Rashidi kom fram, vart är modersklubben, vart var det du började spela, vart började resan? Alltså, jag brukar säga det så här, jag började innan jag ens kom till Sverige. För det var då man hade drömmar om att en gång, någon gång kommer, jag vill spela fotboll, jag vill bli proffs. Man hade sett mycket fotboll på TV när man var i Kongo med mina bröder och familj och sånt. Sen farsan hade flyttat till Sverige och vi bodde med morsan och hennes familj och med mina syskon. Och man hade pratat med farsan lite många gånger på telefon och var så här, men någon gång ska ni komma till Europa och spela fotboll och förhoppningsvis spela landslag, alltså spela typ med landslaget och sånt. Så det var liksom därifrån det började, man spelade med mina bröder och man hade den här, inte riktigt hunger som jag har nu, utan man hade drömmar. Man tänkte att jag ska vinna, eller jag ska spela fotboll, jag ska bli proffs någon gång. Sen när man kom till Sverige så spelade jag och började jag i Djurgården, men det var en kort stund. Så började jag spela i IFK Stockholm, som jag anser som en modersklubb. För det är där jag kände att jag började spela fotboll på riktigt och det var där jag kände att jag började liksom, jag kan bara satsa liksom. Sen därifrån blev det lite mer flytt till Aspudden, då man spelade med många sina kompisar. Man tänkte att om han spelade där, jag vill också gå och spela där. Sen man åkte dit, man spelade mycket med kompisar och så några, jag tror 1-2 år där. Sen gick jag tillbaka till IFK Stockholm igen. Och ett tag blev jag klubblös under den perioden och tänkte, vad ska jag göra? Och jag ringde min gamla tränare jag hade i Aspudden, Jensa. Och sa till honom, kan du fixa mig till BP? Sådär. Han var med Rashidi, han bara, Heradi, du kommer inte vara seriös, du kommer inte stanna där. Jag bara, ring och fixa bara till mig. Jag kommer stanna där minst 4 år, sådär. Jag gav tid också, minst 4 år. Jag fick provträna med BP. De ringde mig, jag fick provträna, jag fick provträna med dem. Och sen var det BP tills jag var, 18, 19 där någonstans.
Och då gick jag till BP när jag var ungefär 15 års ålder. Då tänkte jag, shit, jag ska gå till BP, stort. Och jag ska satsa på riktigt nu. Det blev det BP och fram till jag var 19. Så blev jag utlånad. Sen utlånad ett år. Sen blev det bara en sväng till Norge för att provträna med ett lag där. Det blev inte av. Och så tillbaka. Jag tänkte, shit, jag ska lägga ner med fotbollen. Nu blev det bättre bara ganska kort, snabbt. Så här, men lägga ner med fotbollen. Sen blev det Södertälje, Dalkurd. Utlånad till Syrianska, tillbaka till Dalkurd och sen AIK. Precis. Och det är där jag känner liksom att lite av folk som vet vem du är sen innan och vet hur du har spelat i BP och hur grym spelare du har varit sen början. Men jag känner liksom utifrån din kompiskrets och familj och de som verkligen känner dig sen dag ett. De bortifrån det som vet vem du är. Det började, känner jag, efter BP. Lite vad jag fick för intryck när jag fick höra lite, lite nyheter och vad jag fick höra om att när du lämnade BP och var utlånad, det var då det gick dåligt. Det var lite som en slag i ansiktet, lite motgång fick jag, sån vibe fick jag av det hela. Och hur tolkar du det, motgång? Alltså motgångar, det är en tuff grej. I mitt fall, den perioden då jag blev utlånad från BP då till Akropolis, då kände jag bara, vad hände här? Vi hade så höga förväntningar på vad BP skulle göra åt mig. Jag hade fått massa löften om att men du ska göra bra ifrån det här och du kommer gå upp till A-laget. Och jag kände, ej, shit, nu när man sagt det här till mig, eftersom jag spelade BP ett tag, låt mig visa för dem att jag kan spela A-laget. Den säsongen slutade med att jag gjorde 21 mål på 24 matcher. Och jag har aldrig gjort så i min karriär. Inte ens idag har jag gjort. Jag vet inte om jag kommer göra det där. Men jag gjorde 21 mål på 24 matcher. Och tänkte, nu säsongen är över. Nu med sista år som junior. Nu måste jag gå upp till A-laget. Jag har ett år kvar på kontraktet. Det finns bara en väg. Jag ska upp till A-laget. Satt på mötet där. Fick jag som ett slag i ansiktet som du säger. Om att men du ska inte. Du räcker inte till för A-laget. Fick jag för svar då. Då tänkte jag i mitt huvud, jag räcker inte till för A-laget. Min statistik säger något helt annat, men idag räcker jag inte till för A-laget. Men du vet, istället för att sitta där och tycka synd om mig själv, tänkte jag, okej, han har sagt det han har sagt, då får vi acceptera det. Men så sa han, gav mig alternativ, och det var bland de sjukaste alternativen jag fick höra. Antingen du tränar med juniorerna och spelar U21 matcher, fick jag det som alternativ. Då tänkte jag i mitt huvud, jag förstår om du säger till mig, träna med A-laget, om inte du slår in det där, spelar du ut ett matcher. Men jag är överårig, jag kan inte spela med juniorerna, jag kan spela matcher med dem. Och du ska be mig träna med juniorerna och sen spela ut ett matcher som jag inte får någonting utav. Ni kommer inte ens kolla på ut ett matcher, tänker jag mig tyvärr. För det finns många spelare som har sprängt ut ett serien och inte ens syns idag. Då tänkte jag mig tyvärr, det går inte. Jag har tagit så mycket, nu det räcker. Det tog hårt på mig, om jag ska vara ärlig. Jag ska inte sitta och ljuga och lägga, jag var stark mentalt då. Nej, det tog hårt på mig. Jag gick hem och tänkte, vad händer nu? Men det beslutet jag fattade då, tyckte jag det var avgörande för min karriär. Och jag lånade ut mig, jag vill spela här fotboll. Jag skiter i vad som händer om jag är division 2, division 3, jag skiter i. Jag ska spela här A-lagsfotboll och jag ska inte bara spela juniorerna eller spela U21 matcher. Jag låser mig, jag ska härifrån. Och så blev det så att jag började spela Akropolis. Det var en tuff period. Man tänkte, alla mina vänner de spelar Allsvenskan. Precis. Många av dem spelar Allsvenskan och gått upp Allsvenskan och får känna på den här Allsvenskan. Med BP, laget som jag själv ville spela för. Jag här sitter här och spelar division 2. Det finns vad är det, många publik, 150 max ibland, 200 publiksiffra. Jag tänkte mig tyvärr, vad händer? Kolla på dem, det står här, nyheter där, men det går in i ens huvud. Men sen det var bara liksom, jag tänkte mig tyvärr, antingen jag lägger ner med fotbollen, eller antingen jag går all in på det här och säger, lyssna, köp på det här och se vad som händer. Men om jag väljer att inte fortsätta, då kommer jag säga att vi hade rätt om honom. Det finns en anledning varför vi inte tog upp honom till A-laget, vi hade rätt om honom. Så det var det som var i mitt huvud. Det var det som var liksom, efter all den här motgången,
jag fick gå igenom efter det slaget i ansiktet jag fick känna. Då kände jag liksom, ej, om jag ger dem rätten att säga om mig, vi hade rätt om honom, så de kan säga till många andra fotbollsspelare som har varit där tidigare. Och inte, nu talar jag inte bara BP, nu talar jag om alla andra fotbollsspelare som har kommit till den nivån och känt att liksom, jag kommer inte längre fram på grund av det här. Om jag ger dem rätten att säga om vi hade rätt om dem eller han, då har jag förlorat. Jag tyckte i mitt huvud, jag ska inte låta någon vinna över mig, inte när det gäller min fotboll. Inte när jag har sådana drömmar som jag har haft inom den här sporten. Så jag tyckte i mitt huvud, nej, jag kör. Så därför har jag bara varit så bestämd och sett målet framför mig. Liksom bara, jag ska dit. Och så den dagen jag kommer dit ska jag bevisa för dem. Exakt. Så det är liksom, och det är skitkul att höra, för det är liksom, hur jag ser det på är att du säger, om du skulle inte göra det så skulle du... Då är det så att de har rätt. Mm. Du, ja, du har bevisat, eller de har bevisat att de har haft rätt. Mm. Och jag kan se, det är mycket sånt man ser i samhället. Mm. Att motbevisar du inte det folk försöker motvisa mot dig, så låter du andra vinna. Och det är skitkul att se någon från dig, någon från en förort, från Varberg komma, göra sjuka säsonger. Från att vara bänkad, från lite sämre lag till att vara startspelare i en av Sveriges största lag. Och inte nog med det, vinna SM. Så det är lite bra, för vad sant kan man också tänka. Men att det kan vara en inspirationskälla, och det tror jag det är för många. Men går det hand i hand med vart du är född? För moderlandet, du är född och uppvuxen i Kongo. Mm. Eller uppvuxen kan jag inte säga, men du är född där. Mm. Och sen kom, hur gammal var du? Jag kom hit när jag var 9 och skulle fylla 10. Okej. Okay. 2004, för mig exakt. 24, det kommer du ihåg, okej. Okay. Ja, det var det året min lilla syster föddes, så det är därför jag kommer ihåg det. Okej, okay. Men har det gått hand i hand med hur dessa motgångar har gått till exempel? Låt oss ta det som ett exempel. Att komma från ett annat land, anpassa sig, allt är nytt. Och så inte nog med det så börjar du med fotboll. Och när du kommer till IFK Stockholm så inser du, okej, här börjar det seriösa. Och där du har anställt i modersklubben. Är det någonting i bagaget du har tagit med från Kongo som har hjälpt dig? Jag tror nog det är med det jag har lärt mig hemifrån. Och sen det jag har lärt mig hemifrån självklart kommer från mina föräldrar som har ju växt upp och haft deras liv i Kongo. Liksom. Det är ju det. Och det jag har lärt mig hemifrån det är att du ska inte låta någon trappa ner mig. Alltså det finns inte, du ska inte låta någon trappa ner mig. Du ska göra det du ska göra för att du ska nå dit. Det finns ingen stopp. Och det är det jag har fått höra varje dag av mina föräldrar. Du ska göra det här, det finns inte det här, du ska tycka synd om dig själv. Nej, vi kör. Tro på Gud och kör. För det finns ingen annan. Det enda som kan stoppa mig själv, stoppa mig till att bli någonting eller göra någonting, det är Gud, ingen annan. Och det är den liksom, mentaliteten jag har fått. Liksom. Det är, sen kan det vara också att jag känner att jag kommer från Kongo. Jag får med mig lite saker, mitt beteende och vissa saker som jag kommer därifrån. Alltså, säkert 100%. Men det mesta grejen kommer från familjen och hemifrån. Mm. För du har ju skapat en stor karaktär. Dig ser man bara inte som en fotbollsspelare. Du ger en sån show. Alltifrån dina målgester när du gör mål. Till alla dina dansmoves när du gör mål. Så du har tillbringat en sån stor grej till fotbollen. Och du har öppnat dörrar dels för många, många folk i förorten. Folk från förorten som i storstäder. Till att det är inte omöjligt. Du kan lyckas när du är 30. Du kan lyckas när du är 28. Alltså åldern har absolut ingen betydelse, det är inte relevant. Och det är det jag känner att det är det som har varit din strävan under hela din fotbollskarriär. Det har varit käftsmäll på käftsmäll, men istället för att vika ner dig så har det gjort dig starkare. Så det är en stor inspirationskälla för många där ute, om du skulle ta till dig. Men det jag såg också som jag tyckte var väldigt intressant att se var Instagram till exempel har lagt ut mycket. När du ber innan match, efter matchen. Hur mycket har för du ursprungligen är muslim. Ja. Vad, hur mycket har det? Det har hjälpt mig mycket. Det har hjälpt mig mycket. Då, alltså, innan var det så mycket att jag tänkte att oh, jag ska be innan match och jag ska göra de här grejerna. Och jag tror på Gud, jag alltid tror på Gud. Och det blev mer seriöst när jag väl har haft mina motgångar. Och tänkte, finns ingen annan jag kan luta mig tillbaka till. Jag har försökt med allt. Extra träning, jag har försökt göra det här, springa upp på backen, höger och vänster. Jag har försökt allt. Det finns en anledning att luta mig tillbaka till det Gud. Och jag blev lite mer insatt i det när jag flyttade från Stockholm. Då jag hade haft massa grejer vid sidan om fotbollen som hade påverkat mig galet. Och
Det gick lite sist och där och jag tänkte i mitt huvud, det är mamma och pappa alltid sagt till mig, be till Gud. För det är han den enda som kan svara, och ge dig det du vill ha liksom. Och då har det varit mer, liksom, då blev jag lite mer insatt och började praktisera mer och bli lite mer religiös av mig. Mm. Och det har hjälpt dig på vägen, känner man också? Ja, 100%. Jag brukar säga, många tror och tänker, jag är en duktig fotbollsspelare. Och jag brukar säga alltid skrivet, det Gud vill ge dig kan ingen förhindra, det Gud vill förhindra kan ingen ge dig. Liksom, om låt hela världen säga, den här personen, nu snackar jag till mig själv, nu snackar jag generellt, alltså överlag. Låt den här personen inte bli fotbollsspelare. Om Gud har sagt att den här personen ska bli fotbollsspelare, jag kommer bli fotbollsspelare. Vi alla har sett många gånger en spelare på tv och tänker, ah shit, han är skitspelare. Hur hamnar han där? Det är inte jag som bestämmer det. Hela världen kan säga, vi alla kan säga att han är dålig fotbollsspelare, men han hamnar där för en anledning, förstår du? Och det är så jag ser liksom, det är, utan Gud, det finns inget. Kul att veta att liksom, du hittar något utöver bara familjen och vänner. Att du har en drivkraft som är Gud. Och det roliga är att det har verkligen varit till din förtjänst. Du har trott på Gud, som du ser, du visar tacksamhet. Vare sig du förlorar eller vinner. Och sen har du kommit och vunnit Allsvenskan. Så det har gått hand i hand. Egentligen man ska tänka också, alltså, vinst, man vill alltid vinna. Men hur ofta är det att man vinner varje match och allting man vill göra i sin karriär eller vad man nu gör går exakt den vägen man vill ha. Det går inte. Ibland handlar det motgångar. Ibland handlar det saker att göra, saker och ting blir fel. Men jag försöker se det hela tiden som om jag förlorar en match, jag ser liksom okej, jag gick härifrån inte skadad i alla fall. Hade jag förlorat och gått härifrån med en skada som hade påverkat min karriär, förstår du? Men jag går härifrån, okej, jag har förlorat en match, Försöker göra det bättre, lär mig av misstagen vi har gjort, försöker göra det bättre nästa match, men jag går härifrån skadefri. Stukar jag foten idag, tänker jag, alhamdulillah, säger jag. Folk säger, varför är du tacksam? Jo, brorsan, om jag stukade foten idag, tänk om jag hade brutit benet. Jag försöker se det på det sättet istället. Så det finns alltid någonting som hjälper en på vägen, och det tror jag det är. Så man ska liksom se ljuset i det mörka? 100%. Och jag snappade upp också det här med Instagram. Jag har varit mycket på Insta nu och Insta ser hela tiden. Jag tycker det är jättekul att följa dig på Insta. Dels för inspiration. Du lägger upp jättemycket. Så vad det säger, man vill eller inte, man kommer inte undan från dina bilder. Du måste kolla på. Man måste kolla. Du måste scrolla där. Du ser åren. Exakt. Och sen är det dags. Bara likea. Stödlike. Och sen stödlike. Men en jag verkligen likade, vad du säger, stödlike eller inte, vilket jag verkligen gillade, var bilden på dina föräldrar. Nu har din pappa och mamma där på läktaren skrika. Och man ser ju att en bild säger mer än 1000 ord. Då måste jag säga att den bilden gav 10 000 ord. För man såg så mycket känslor i just de där bilderna. Berätta lite om det. Berätta lite hur stoltheten i dina föräldrars ögon har påverkat dig som en fotbollsspelare. Och som en människa. Alltså just den bilden, alltså det betyder mycket för mig. Med tanke på att det är mitt första år jag spelar Allsvenskan. Och första gången alla kommer till den matchen och ska supporta mig. Att det finns inga ord liksom, om man ska säga om mina föräldrar. De har varit där för mig i vått och torrt. Just den bilden, alltså, det är bland de finaste bilderna jag har. Just på dem. Man ser bara glädjen på dem. Hur glada de blir av att se mig. Och jag tror att jag skriver på den bilden också. Den glädjen jag ser i dem. Att se mina föräldrar leva varje dag, det är den känslan jag vill ha varje dag. Och för mig den känslan betyder mer än allt annat. Jag skulle bara känna den här känslan att se dem vara glada. Jag skulle kunna leva resten av mitt liv. Bara för att känna just den glädjen från dem. På tal om det, hur mycket de betyder för mig. Då kan jag berätta en historia om en dag när vi hade match. Jag tror hela familjen var här från UK. Då skulle de, jag tror det var en match mot Elfsborg. Vi hade ganska mycket fans den matchen och jag tänkte att det är en bra match där hela familjen kan komma och kolla tillsammans och det blir en kul grej. Och man hade laddat extra hårt inför den matchen. Man tänkte shit, idag ska jag visa för dem. Idag ska jag visa min mamma att jag kan göra översteg. Idag ska jag visa min pappa att jag kan löpa här. Idag ska jag visa att alla mina kusiner från UK, lyssna, hej, vi har en kusin i Sverige, han kan spela fotboll. Det är dags. Det är dags, liksom. Som Martin säger. just den dagen jag tänkte, shit, idag jag ska visa för dem allt. Jag sov i tid, jag gjorde det här. Sen
när det kommer till match, uppvärmningen, noll energi. Jag tänker, vad händer? Jag försöker göra allt. Jogga lite snabbare, stretcha här, försöker töja på mig här. Ingenting händer. Jag tänker, idag är det kört. Just den matchen vi visar för mina föräldrar som mest, det är kört. Ropa på Lucho, vår naprapat. Lucho, jag behöver hjälp. Ge mig lite de här gelé och de här grejerna. Bara jag behöver energi, jag behöver socker. Jag känner ingen, jag har ingen energi alls. Han ger mig de här gelé, gel eller vad de heter. Han ger mig dem, jag tar dem. Kommer till omklädningsrummet, check. Jag tänker mig typ, vad händer här? Jag bara, varför just idag, just den matchen? Sådana grejer börjar komma in i mitt huvud. Så jag tänker, vi kör bara. Jag tänker, jag kan inte banga ur. Nu är det dags. Vi ska gå ut snart om 5 minuter. Jag måste gå ut. Nu har tränaren haft sitt snack. Jag måste gå ut. Knyter skorna. Gå och ställer mig ledigt. Vi går ut med ungarna. Kommer till ledigt. Står. Börjar ropa namn efter namn. Borta laget. Och så kommer hemma laget. Då publiken går igång. Namn efter namn i vårt lag. Så det kommer mitt namn. Varje gång det kommer mitt namn, jag kollar mot publiken. Jag ser var mina föräldrar sitter, jag kollar på dem. De skriker, nummer 14, Herad Rashidi. Alla applåderar. Jag ser hur min morsa och farsa ställer sig upp. Och bara, upp med händerna. Och skratt, jag ser den leende för min farsa. Jag har aldrig sett han le så där mycket. Och jag ser hela familjen stå där och alla applåderar. Jag tänker mitt huvud, ej. För ingenstans. Från att ha noll energi till den matchen, jag tänkte, shit, idag. Jag ska spela för mina föräldrar. Jag bara, idag jag ska göra det för dem. Jag bara, lyssna, hamstring. Vad du vill låta komma, jag ska spela för dem. Sen om det kommer hamstring, man kan inte spela. Men jag tänkte mig, jag bara, jag ska göra allt. Jag bara, skiter du, trött jag är, om jag inte har energi. Jag ska spela för dem. Krigar med hela matchen. Matchen slutar, matchen slidar. Jag tänkte mig, jag bara, bara en sån. En sån grej kan ge en människa energi, då tyckte jag att det finns inga ord att sätta för mina föräldrar. Precis. Och det är lite, det är kul att du säger det, för det är liksom, det ger ju en bild på vad en kärlek till en förälder, alltifrån familjemedlemmar som syskon, kan ge till en själv. Just det, i ditt sammanhang så är det ju fotbollen nu, när du var där med noll energi så gjorde du bara att du såg det du såg direkt. Det är bara det som behövdes. Och det krävs bara små detaljer för att känna de stora grejerna. Och det är skitkul att se. Och sen när vi går tillbaka och bara tänker på det här med lite vad vi var inne och pratade om, det här med din tro. Om att du representerar det riktigt bra. Dels för folk som har samma tro som dig. Ser vad du gör, hur du gör på plan som utanför plan. Att det inte är en fasad du håller på med, utan att det här är på riktigt. Det här är jag. Det här är mina true colors, som jag säger så. Så du har öppnat en stor dörr för de kommande generationerna. Alla som har delat tro till dig som en annan tro. Och vad kan du, hur känner du utöver det? Att du har tillbringat så mycket till just din tro. Nu ser vi inom muslim, just klart. Och vad tror du det har för en positiv effekt? Av att se alla bilder och det visuella? Alltså, för mig, min religion, det är väldigt viktigt för mig. Och jag har inte alltid varit så praktiserande som kanske många tror nu när jag skriver mina bilder och sånt. Men jag har alltid trott på Gud och sånt under hela min uppväxt och sånt. Det är en stor del av mig liksom. Då jag kommer från en familj där min halva av min släkt, då säger min farsa sida, är muslimer. Och som ingen annan vet, min morsas sida är kristna. Okej. Okay. Så man glömmer bort liksom, man tänker muslim. Jag kommer från en familj där det är både muslimer och kristna. Så jag har inget emot någon. Då har jag något emot min familj automatiskt och sånt. Jag brukar inte gå in så ganska djup i det, men jag blev muslim och jag har varit muslim och jag är muslim och jag är väldigt stolt av muslim. Och då kände jag under hela mitt uppväxt, jag tänkte, jag måste stå för mig själv. Jag kan inte stå gömma mig för den jag är. Det kommer jag aldrig göra. Om det är så att folk har fått en dålig bild av islam och allt genom media och en massa. Men när det egentligen inte ska vara så som det står. Folk kanske skriver en massa och sånt. Men jag försöker hela tiden vara mig själv och visa. Liksom, muslimer är inte bara det folk skriver.
muslim är inte bara det som gör dumheter. För att vår religion säger något helt annat än vad det visas egentligen ute i media. Och jag försöker hela tiden liksom vara den bästa människan jag kan. Vara det bästa jag kan utifrån vad jag kan göra. Sen om någon annan bedömer det som något positivt, jag är tacksam över det, jag blir glad. Men jag försöker hela tiden visa det bästa jag kan från min sida och från det bästa jag kan från min religion. Och det har hjälpt mig mycket, det ska jag inte ljuga. Det har varit en stor del av varför jag hamnade där jag hamnade idag. För många tycker att vi hade bra fotbollsspelare här och där. Men för mig, enligt mig, jag hade inte varit där om det beror på Gud. Aldrig. Många säger att du spelar fotboll. Ja, men i slutet av dagen, jag ser det som en test. Jag blir testad. För att när jag får någonting, hur hanterar jag det? För i slutet av dagen, allt vi gör är en test på grund av att innan ens jag spelar i AIK, innan jag vann SM-guld, innan allt det här hände, önskade jag och drömde jag om att få de här grejerna. Jag bad om att få de här grejerna. Och vi har sett, tyvärr, vi har sett många gånger att man får vissa få, när vi snackar om pengar, man ändras som person. Man får det här, man ändras det här. Sitt beteende ändras utifrån vad man får i livet. Liksom. Och jag försöker hela tiden tänka, alltså, nu när jag har fått det här, hur hanterar jag det? Det är en test, hur hanterar jag det? Jo, jag har krigat själv för att komma hit det här. Jag har bett varje dag om att få det jag ska få. Och det har inte kostat mig pengar. Jag har inte betalat någon en krona för att få det jag ska få idag. Utan jag har fått det. Hur hanterar jag det? Jo, det finns andra som också ser mig. Som, jag hade spelat AIK, jag kan det här, jag kan det. Det lilla jag kan, det lilla jag vet, jag delar med mig. Och jag har alltid sagt till mig själv, jag kommer inte låta någonting styra min personlighet och styra mig hur jag är som människa. För att i slutet av dagen tänkte jag i mitt huvud, om jag kommer till Allsvenska, kommer jag ändras? Om jag får pengar, kommer jag ändras? Kommer jag bli en annan människa? Kommer jag behandla folk annorlunda? Kommer jag vara respektlös mot folk, höger och vänster? Men den känslan man tänker innan när man har fått de här grejerna, sen när man väl får det här, jag spelar Allsvenskan och vinner SM-guld som allting har hänt runt mig nu. Jag tänker samma sak, jag tänker, på riktigt. Det är inte som jag trodde det skulle vara, att bara för att få det här, allting, hela min personlighet ska krascha, jag ska bli det här, jag ska vara kaos, total kaos. Det är inte så. Utan jag försöker hela tiden hålla mig på en viss nivå. Och så tror jag också att det är på grund av min religion som gör att jag tänker på de banorna nu när jag har fått de här grejerna. Jag är väldigt tacksam. Som jag alltid brukar säga när jag skriver alla mina bilder, oavsett om jag skadar mig, så att jag gör mål eller inte gör mål, så vinner eller inte vinner. Jag säger alhamdulillah. Och alhamdulillah ordet betyder inte. Det betyder alltså man är tacksam. Och det får man aldrig glömma bort. Kanske någon hör någonting och tycker att han är värsta muslimen, bro, han säger det här, det är knas. Men egentligen om man inte hör, om man inte vet vad vissa ord betyder, och kanske det blir så. Det får en sån negativ påverkan på folk. Folk kan tänka negativ. Men egentligen, vissa saker jag säger, det är bara något positivt. Och allt jag vill, det jag vill bara få gott. Och det jag har lärt mig via min religion. Och det har jag märkt också med, utifrån vad jag har känt och sett i livet, det vi människor inte känner till eller vet, det är någonting vi tar avstånd över. Och det är någon stor grej jag tycker är just i Sverige. Just religionen islam. Det är någonting folk inte vet mycket om. Man vet vad det är. Att det är religion och det är en jättestor religion. Men i djupet så vet man inte. Så jag känner att det har blivit så laddat med så mycket olika känslor i just den religionen. Och så kommer du från förorten, slår ut som du gör. Lägger en sån stor fotavtryck på svensk fotboll. Har den religionen du har. Och gör det så bra och är så ödmjuk som en människa. Så det är en stor inspirationskälla kan jag tänka mig till många just i förorten. För jag kan ju tänka mig att det går ju lite hand i hand. Lite som vi snackade om när vi käkade började tidigare idag. Vad var det du sa när vi snackade om när du hade Black Panther-masken? Mm. Att det är den första svarta superhjälten. Och det var på tiden lite. Mm. Och varför känner du vi svarta människor det? För att man känner igen sig till det. Så Black Panther var svart. Vi svarta. Ja, men lite så när man känner igen sig så kan man relatera på något sätt. Och det är det jag känner går hand i hand med din fotbollskarriär hittills. Att många i förorterna kommer ha just de här tankarna och känslorna. Och om du fick styra och välja,
Hur skulle du vilja bli ihågkommen som en fotbollsspelare och en människa? Det är någonting jag jobbar med varje dag. Att inte bara att spela fotboll. Jag vill utvecklas både som människa och som fotbollsspelare. Sen självklart vill alla fotbollsspelare bli ihågkommen som en riktigt bra fotbollsspelare. Han är det så och så. Det är klart, det är en kul grej. Men slutet av dagen, det är vem jag är. Det är det som är viktigast för mig. För slutet av dagen, fotbollen, det är mitt jobb. Det är någonting jag gör, det är någonting jag älskar. Men vid sidan av fotbollen har jag ett liv. Jag spelar fotboll kanske, vi börjar kanske träna vid samling vid 9, vi sitter kanske vid 2. Och resten av dagen, jag är fortfarande en vanlig människa som alla andra. Man kan inte glömma bort det heller. Det är oftast man tänker att han spelar fotboll, Radi fotbollsspelare. Men jag vill att folk ska se också, Radi är en människa vid sidan av fotbollen. För det är viktigt. Och det är inte bara Radi fotbollsspelare, han tänker fotboll. Allting kretsar runt och kring. Allt i hans liv är bara fotboll. Utan jag är en människa som alla andra. Jag är inte större än någon, ingen är större. Men jag försöker se det så på det sättet. Jag försöker se mig själv som jag är större än någon annan på grund av att jag har någonting. Eller se ner på någon annan för den inte har någonting, det kommer jag inte göra. Utan jag ser att när jag inte hade någonting så drömde jag om att få någonting. Och den som inte har någonting nu, det lilla jag kan ha, jag har, det lilla jag kan göra. Jag försöker hjälpa den människan också för att komma till den nivån vi kommer till. Så det är lätt att man ser ner på folk. Så som jag sagt tidigare att du kanske kommer från du kanske har haft det lite sämre. Och många kanske inte tror på dig. Som jag har gått igenom, man har haft motgångar, vissa tror inte på det, de säger lägg ner med fotbollen höger och vänster. Dessutom vi människor, vi ser bara saker och ting till folk, men man vet inte vad som kommer i framtiden. Jag kan inte styra vad som kommer i framtiden. Kanske den människan jag snackar om idag, kanske om 2-3 år, han har gått om mig i utveckling. Han har större framgång i fotbollen än vad jag någonsin har haft. Så man ska vara försiktig med vad man säger till folk, för att i slutet av dagen, vi alla kan. Alltså, kan jag, vem som helst kan. Om jag kommer från de förutsättningarna jag haft, jag säger inte att jag haft det dåligt. Jag kommer inte säga att jag hade si och så, nej, jag haft det bra, mina föräldrar tagit hand om mig sedan jag var liten och så. Men att komma från en förort, kanske får en negativ bild från andra människor. Och vi är inte bara den här show, jag ska showa. Vi är olika spelare, vi är ledare, vi är allt. Så det är inte bara fotboll vi kan mycket mer än bara fotboll och sport. Så vi alla kan, bara man kör 100% sin grej, man tror på sin grej, för ingen annan kan tro på det mer än vad du tror på dig själv, utan det är du själv som sätter barriärer för dig själv. Det är lite som du säger också, att om du kan så kan andra, och det går lite hand i hand med det här som jag kan känna att folk i förorten känner, att de inte får sin röst hörd eller bli sedda för det de kanske borde bli sedd för eller hört för. Och att de känner sig utanför på något sätt. Vad skulle du ge för tips för de tittarna som skulle sitta och titta på det här att göra? När det är som motgång eller när de känner... Liksom alla vi går igenom kommer gå igenom motgångar. Bara för att man kommer till en viss nivå betyder att det kommer gå igenom motgångar. Alltså det är slut. Nu är alla motgångar jag haft tidigare över. Nu kommer inte gå igenom någonting mer. Utan du kommer gå igenom motgångar. Det handlar om liksom att så länge du tror på dig själv. För jag kan komma och säga till dig, ej bror eller syster eller vad som helst, jag kan säga till vem som helst, jag tror på dig. Men i slutet av dagen, jag kan tro på dig hur mycket som helst. Alltså jag kan sitta hemma och göra allt för dig. Men om inte det kommer härifrån, om inte det kommer från dig själv, det är över. För i slutet av dagen, alla kan gå emot och säga, du kan inte. Men så länge du säger till dig själv, du säger till ditt huvud, jag kan, du kan. För allting sitter i huvudet. Man underskattar vad man säger till sig. Vad du säger till dig själv, det är det som händer. Om du säger till mig själv, idag är jag lyssnar, jag kommer göra det här, jag kommer göra det. Lite som liksom, man kan inte älska någon annan om man inte älskar sig själv. Exakt, så är det. Allt man säger till sig själv, det händer. Liksom. Du kanske har själv märkt ibland att man ska till jobbet eller man är skitstressad. Man tänker, jag vill inte komma för sent idag, jag tycker shit, idag kommer för sent. Min chef kommer göra så och så och så. Borsen, testa sätter i bilen, borsen. Kommer se trafik, bilar framför dig. Han som aldrig kör den här vägen, han kommer stå framför dig och tänker, man, vad händer idag? Varför just idag? Varför just idag när jag är stressad? Men du säger till dig själv, lugn, ingen stress. Helt plötsligt, det är grönt, det är aldrig grönt, det är grönt. Tåg brukar åka förbi dig, men tåg har stannat där för någonting har hänt. Du åker förbi.
Det är så, vad man säger till sig själv, det händer. Exakt. Så man ska inte stressa mer än vad man egentligen behöver göra? Absolut inte, man ska vara positiv i tankesätt. Sen är det mycket intressant att nu inom fotbollsindustrin i Sverige, hur den börjar expandera, hur den börjar växa. Många spelare börjar komma, stora namn börjar komma. Nu du, Robin Quaison som finns, och det finns hur många andra namn som helst. Hur ser du på hela fotbollsindustrin i Sverige som ett fungerande system? Finns det någonting du känner som man kan utveckla och varför? Ja, men fotbollen, jag tycker det har blivit bättre och bättre med åren. Vi har haft spelare som har spelat tidigare som har öppnat dörrar för många. Så vi alla vet, vi kanske inte spela dumma. Zlatan har öppnat dörrar för många. Martin Mutumba har öppnat dörrar för många förortsgrabbar. Det ska vi inte glömma heller. Sen kommer Robin Quaison och massa spelare som har kommit efterhand och öppnat dörrar för många ungdomar och sagt att det går. Bara vi kämpar liksom. Det ser bara ljust ut och jag hoppas det kommer ännu mer fler spelare som inspirerar yngre och inspirerar folk bara för att göra det de ska göra. Liksom. Det är bara kul. Ju fler det kommer, desto roligare är det bara, tycker jag. Jag ser bara framåt. Jag hoppas det blir bättre och bättre. Med tiden kommer det bli så som vi vill ha det. Mm. Sen tänkte jag kolla lite med det här med utanför fotbollsplanen. Såklart du har ett socialt liv. Det är ett högt pris du säkert har fått betala. Kanske inte få vara ute och festa när grabbarna ringer dig och kommer och går ut och festa. Eller allt det här. Så frestelsen finns ju, kan jag tänka mig, som en fotbollsspelare. Disciplinen ska ju alltid vara där. Som jag märkt, du som en människa, det känns inte som att det har tagit på dig på det sättet. Alltså, om jag skulle sätta mig i dina skor, absolut, spela AIK, allt det här som har gått, det är bara guld och gröna skogar. Men jag själv som människa skulle känna, jag får ett samtal där eller får det där eller någonting roligt händer där. Någon semester vill man åka mitt under en säsong för dig liksom. Och sånt finns inte ens i världskartan för dig. Är det något som har påverkat dig på ett negativt eller som positivt sätt? Nu, det här säsongen har bara varit positivt, missförstå mig inte. Men de kvällarna när du känner, okej, jag är trött nu. Alltså inte på fotbollen, men just på att spela fotboll idag. Jag vill ut och... Är det någonting som... Vi är inte mer än människor. Det får man inte glömma bort. Vi är människor. Det är saker och ting som händer runt omkring oss. Man blir påverkad ibland. Man tänker, shit, jag kanske borde vara där. Oh shit, grabbarna är där. Oh shit, det finns grejer idag. Idag är det värsta hafflan där. Förstår du? Man tänker, jag vill gå dit. Förstår du? Men i slutändan tänker jag mig typ, är det värt för mig att offra just den tiden och gå just idag på den festen? Eller de festen som kommer komma under säsongen? Mm-hmm. Eller är det skönare för mig att sitta och vara fokuserad på det jag ska göra och vinna det jag ska vinna? I vilket fall nu är SM-guld som vi var för fokuset. Så man måste tänka liksom, okej. Det är kul för stunden, men jag kommer vakna tidigt på morgonen och gå och träna. Jag kan gå ut och festa med alla mina kompisar, men när jag ska upp 8 på morgonen och stå där och lyssna på instruktion från tränaren om vad vi ska göra på träningen. Det är ingen av mina grabbar kommer säga, Eradi, vakna. Det är ingen av dem kommer säga, alla kommer sitta där och chilla. De tänker, kolla klockan, skitsamma, 9, jag har ingenting att göra idag. Men jag måste gå upp. Det är klart man vill ju självklart. Jag säger inte att jag sitter inte gör någonting och gör aldrig någonting. Man går ju ut någon gång när det finns det bara 3 dagar, man går ut med kompisar och såna grejer. Men det är inget man går så att jag ska gå ut och flippa idag. Men och sen också för min del, jag dricker inte alkohol. Jag dricker inte alkohol, så jag röker inte, jag dricker inte alkohol. Så för mig att gå runt festa och sånt, det är kul någon här och där, men nej. Jag ser inte det som, jag har aldrig velat gå och festa och så. Jag tycker jag hämtar ingenting därifrån. Men sen så självklart det är kul och sånt, men det är ingenting jag sitter och fokuserar av mig. Det här kommer på mig. Det händer att man får samtal och sånt för kompisar. Men man får bara försöka vara så proffsig som möjligt, speciellt under säsongen, och pusha bort vissa saker. Och se målet som man är ute efter liksom. Precis. Kul att höra. Är det någon flickvän som du har? Nej. 100% fotbollen? Just nu bara fotbollen. Ingen flickvän alls. Kul. Kanske man vet aldrig, jag hittar någon, jag gifter mig, jag vet inte. Jag tror inte det skulle vara så svårt för dig nu i alla fall. Man tror det är enkelt, brorsan. Vi är fortfarande människor. Ja, exakt. I och för sig. Kan gå ut folk och tänka, den här fotbollsspelaren har många guzzar. Men egentligen det är inte så, förstår du. Men förhoppningsvis, Charlie, framtiden det kommer.
Om du skulle få... Morsan pressar mig faktiskt, jag ska inte ljuga. Hon säger till mig, gift dig bara, skaffa barn bara, hon säger till mig. Ja, så fort som möjligt bara. Ja, jag vill ha barn, för du kan hämta barn till mig. Hon säger sådana grejer, men... Hur känner du själv? Är du stressad över det eller? Nej. Du är bara fotbollen för att fokus på? Nej, jag är 24 år, morsan. Jag är inte stressad någonstans. Nej. Sen vet man aldrig vad som händer om ett år, om två år. Man har ingen aning, men det är inget jag tänker på. Om du skulle liksom få hälsa till alla där ute. Alla som ser dig som en förebild, de som inte ser dig som en förebild, de som tycker du är en bra fotbollsspelare, som dålig, you name it, alla de där. Vad är det mest lärorikaste du känner du har fått in just från, från allt det här som hänt nu? Nu när startskottet har gått sen du lämnade BP och det har gått upp och ner, liksom bra som dåligt. Och sen nu när du bara pangat på den här säsongen och gått så bra som du har gjort, vad är det mest lärorikaste du har känt? Och det kan vara någonting, en negativ impact som positivt, men någonting du har bara känt, fan, shit alltså, det här har jag lärt mig alltså. Jag har lärt mig att vara open-minded, samtidigt som jag fokuserar på mitt mål. Och jag brukar säga, du vet, testa stör och sånt, men många kanske tror jag menar testa stör på ett negativt sätt. Aldrig ens var tanken att, bara för att nämna det, aldrig var tanken att det ska vara något negativt eller någonting kaxigt, text, testa, stör mig, högre. Nej. Det var en rolig grej som jag kom på, jag och en kompis i syrianska, Charbet George. Vi var i bastun, det var skitkallt. Vi kom in i bastun, han bara, ej, testa, stör, kylan. Vi började dö av gamm. Sen dess, det blev testa, stör. Jag var på väg hem från träningen. Testa, stör den här. Jag var på väg den här. Testa, stör. Jag sköt en... jag gjorde ett mål, testa större målet. Jag gjorde det här, testa större det här. Jag gjorde det här. Det blev testa större allt jag gjorde. Du ser folk när jag kommer och säger, testa större. Det blir för mycket, man. Testa större, testa större. Men med det vill jag säga, den här testa större grejen är liksom, alltså, det du är fokuserad på, musik, basket, om det är plugg, om det är fotbollsspelare du vill bli, om det är ingenjör, om det, vad det än handlar om, alla typer av branscher, vad det än, du siktar ditt mål på. Det här testa stöd betyder gör din grej oavsett motgångar. Det kommer komma motgångar, men det här testa stöd betyder kör bara. Gå raka vägen, in i väggen bara. För det är ditt mål du ska nå. För det kommer komma saker och ting vid sidan om, försöka dra ner det. Saker och ting försöka få ur balans, höger och vänster. Men slutet av dag, du måste ha fokus på din grej och ditt mål du ska nå. Det är därför jag säger testa stör. Testa stör fokuset. Liksom, vi fokuserar på vår grej, jag fokuserar på min grej. Spelar ingen roll vad som kommer runt omkring, jag kör bara. Det är lite som du sa innan, att när folk inte trodde på dig, klubb som människor, som privatpersoner liksom, som är nära dig. Som bara, när du kände att folk inte verkligen trodde på dig. Och det var det som gav dig den här extra stinget. Det är lite där som jag också känner kan vara en grej som testa stör. För det är lite som du inledde nu med testa stör, att det är väldigt, väldigt enkelt att man kan bara okej, men Ahiradi, han är arrogant. Ja, men det var testa störa mig. Det, jag är här uppe, ni är här nere. Att folk kan ha fått den intrycken. Men nu när du säger liksom att det är enbart fokus, för det är det du har haft nu som du har sagt. När motgång har kommit så har du haft tunnel vision. Men det tunnel vision är ju testa störa ditt själva fokus. Och det har varit skitkul att se, för jag har ju följt dig länge nu på Insta och jag har sett att du har kört det som en intern grej. Och nu, det är liksom nästan hela Sverige sjunger om testa stör. Jag kommer inte ihåg vilken lagkamrat du var med i bilen när ni åkte in. Och så Bilal. Var det bara, Bilal. Ja, Bilal. Så var det bara fans runt hela din bil och bara körde en ramsa på testa stör. Hur kändes det där? Ja, det var häftigt. Jag själv hade ingen aning om hur du sjunger det. Själv har jag bara gått och sagt testa stöd till kompisar, testa stöd till bil. Jag har inte tänkt så mycket sådär, men testa stöd bara. Och sen när jag kommer till matchen, står och kör till matchen, jag tänker idag det kommer att vara högt tryck på matchen. Vi visste att det skulle vara mycket folk, 50 000 skulle komma till matchen, mot Sundsvall-matchen. Så jag sitter i bilen med Billy och det är lite bilar framför oss. Och det går AIK-fans vid sidan om på vägen där. Och så får någon syn på oss. Jag bara, ej Billy, de har koll på dig. Bilen bara, det räcker. Han kollar på det. Sen när vi vänder ner rutan, de omringar bilen. Någon säger, testa stöd. De bara, testa stöd. De börjar direkt sjunga. Jag blev chockad att de började. De gjorde en ramsa om det. Jag hade ingen aning.
Så det var bara en rolig grej, jag tyckte det var skitkul. Så jag tänkte shit, att de här också bara sjunger Testa Ster. För jag kommer ihåg, jag fick en snap av dig då. Mm. Och då hade du ju mikrofon, skrek Testa Ster som du säger. Exakt. Och så fick du med hela publiken. Exakt. Och det är ju bara från dig och en annan lagkamrat som har haft en intern grej. Ja, får mer än halva Sverige att sjunga det. Alltså så folk det... kanske säger, ja men Eradi, Testa Ster, det är Eradis grej. Ja. Men så sa de, Charbel också, man kan inte glömma bort det. En person som också varit där som har... Som från början liksom, det, så det är kul. Sista frågan innan vi avrundar, så måste vi prata om den sjukaste debuten ever, måste jag nog säga. Att få debutera med Sveriges största lag. Och rätta mig om jag fel, det var kanske 3-4 minuter kvar utav matchen. Borta, tilläggstid till och med. Det var borta match. Och upplys mig. Alltså jag ska vara helt, helt ärlig mot dig. Det är en sån situation man tänker, ej, det var inte jag som hanterade det där. Förstår du? Exakt. Vi spelade en tight match. Det var varmt. Mm. Alltså mina fötter kokade. Mm. Allt jag tänkte innan matchen. För jag satt dagen innan med Billy, samma hotellrum som Billy. Vi satt och tänkte, ej, lyssna, tänk om du gör mål i din första match. Debuten. Mm. Då du kommer få fira med fansen, du kommer göra så och så. Jag bara, ej, tänk om man. Förstår du, man garvar bara. Mm. En skoj grej. Vi spelar matchen, en tight match. Sundsvall var riktigt bra den matchen. Och de har många lägen och typ en matchavgörande lägen de hade. Mm. Och Oskar var målvakt, det räddade oss skit mycket. Mm. Så vad heter det? Ja, det hela matchens gång. Jag tycker, gör bara en bra match. Tabba inte det nu, gör bara en bra match. För det finns bara en gång du kan debutera. Mm. Det är den här matchen. Mm. Det finns inte i nästa vecka en ny debut. Nej, gör bajs nu, kompis. De kommer tänka, ej, vad har vi värvat på det här? Förstår du? De kommer tänka så. Och jag försökte hela tiden, tänkte, okej, lyssna, jag kör min grej bara. Så jag försökte hela tiden, bara försöka tänka varje situation. Vi kommer till slutminuterna. Tight match, vi har inte så mycket lägen alltså. Jag frågade domaren, jag var mycket kvar. Han bara, det är 4 minuter tilläggstid. Jag tänkte, okej, knas. Jag bara, ej, det är 4 minuter, jag är all in. Jag ska dribbla bara. Försöka göra allt jag kan för att visa, off. Skjuta några gånger. Så jag började skjuta allt. Jag hade 2 skott innan det hände, enda målet. Jag skjuter. Sen sista det händer, jag får bollen från Deni Avdic. Kontering. Jag kollar i boxen, jag ser Tarek springer in. Mitt första tanke är, försöka hitta en... Alltså inspel. Försöker spela in till honom. Men det finns ingen lucka. Jag tar första touchen in. Jag tänker man löp bara. Men han kopplar inte. Jag vet inte om vi förstod varandra då. Löp. Ingenting. Jag tar en till touch. Jag tänker man avlossa bara. När jag avlossar jag tänker mig typ. Om jag skjuter skitskott här. Folk kommer att säga till mig efter. Varför sköter du? Varför passar du mig här? Varför passar du mig inte? Jag ser bara curlen. Med fel fot. Krysset. Jag tänker lätt. Vad är det här? Det var som en film, brorsan. Jag vände mig om jag bara löpade därifrån. Jag tänkte, ska jag göra 10 mål och gestor i det syrianska eller ska jag göra en, brorsan? Det blev en klassiska volten. Ja, det blev en volt. Sen det blev bara... Ja, man fick bara ta den dagen som det kom. Alltså. Shit, det var... Sen efter målet tänkte jag bara, ej, blåsa av matchen bara. Jag ville att den målet ska vara matchen avgörande. Blev du matchens spelare i den matchen? Nej, det blev inte. Det blev, jag kom inte med som blev det, men... Jag blev i alla fall målskytten i matchen, den enda målskytten i matchen och vi tog 3 poäng. Mm. Det matchen som ingen annan räknade på, vi skulle ta 3 poäng, vi tog. Så det var sjukt, det var en bättre start kan jag inte få. Mm. Eradi, jag vill tacka för din tid för att du kom. Det glädjer mig så mycket, Magi. Och så får vi hoppas på att vi ser dig utomlands snart. Inshallah. 1. Vad har jag blivit? Mannen, alltså vad gör jag fel? Vad gör jag fel? Bro! Nej, det kommer. Bro, jag är korrupt.